Skit ner dig jävla färsking. Du är antingen dum i huvudet eller fullständigt frånvändande gällande sanningen. Du är fullvaxad va? Jag har blivit attackerad av bittra Facebook-användare efter min senaste video om Mike Tyson. Det var obvious att jag var ironisk, dessutom så sa jag att jag skämtade, men folk blev triggade. Men i alla fall, som många skrev så fanns det ett kontrakt innan matchen. Och tydligen enligt kontraktet så stod det att Mike inte fick göra några uppercuts och heller inte knocka Jake. Och klarade han av 7 ronder i matchen så skulle han få sina $20 miljoner utbetalade. Men oavsett om matchen nu var riggad eller inte så klarade Mike att stå ut 8 ronder med en 30 år yngre Jake Paul. Dessutom så hade Mike lidit av allvarliga magsår för några månader sedan som orsakade honom en viktminskning på 12 kilo. Så oavsett vad så tycker jag att vi lämnar en stor like för Mikes prestation och hans $20 miljoner.